Nu står vi med Loket Olsson här efter sändningen, 25-årsjubileumet, och vi ställer den vanliga frågan, hur känns det? Jag tror folk tyckte det var roligt, och känns det bra för oss också. Jag tycker det var perfekt egentligen. Det var ju väldigt lång tid som man var lite orolig för att det skulle fylla på ett vettigt sätt, men jag tror vi gjorde det. Vi får tacka för alla år som du har varit med och drog igång det här. Jag förstår att du har många fantastiska minnen. Ångrar du någonting och tror att det kunde bli verklighet en gång, att du kunde ha fått en krona eller 50 öre per låt? Är det någonting som du grämmer eller tänker på? 50 låt kan vara det till som sa nej. Men det är ja. Men det fantastiska med Bingo Lotto, det är alla fantastiska pengar som har kommit in. Kan du berätta kortfattat sista grejen då? Nej, men det är ju 16,5 miljoner, eller miljard hörde jag nu att det var. På min tid, när vi la av, så hade vi fått ihop 15 miljarder, så det är klart att det har gått trögare på slutet, men det går ju bra fortfarande. Idag såldes ju en hel del, det tror jag. Tack så jättemycket. Stort tack.